Hej, Alina Vitviska här. Jag står i min målarrock och försöker presentera mig för dig som inte har mött min konst eller min verksamhet. Jag spelar in det på grund av vår planerad utställning på Galleri Smögen på Smögenbryggan den 30 juli till 5 augusti. Och där ställer jag ut tillsammans med en kompis, målarkompis Sara Persson. Och jag är verksam väldigt många år på Kreare Skapande Centrum som jag har startat här i Göteborg 2010 tror jag. Nej, år 2000 faktiskt. Därför att själva lokalen på Plantagegatan 11 har jag i redan 19 år, så det skulle matematiken inte räcka. Men jag är verksam som konstnär och som kursledare, som coach till olika människor som målar och kan man säga något mer? Ja, men jag målar själv ju också här i ateljén Studio. Jag kan flytta lite grann stativet så kan du se mina tavlor lite grann här. Den här tavlan kommer att vara som utställd som affischtavla. Och jag står framför min brukskonst kan man säga, som jag kommer också sälja där på galleriet. Vi kommer ställa ut motivet Kärleken och havet. Jag målar kärleken och Sara målar havet. Nej, så är det inte. Men vi har båda kärleken till havet och måleriet. Så välkommen till utställningen på Smögen. Och vill du besöka mig på galleriet i Göteborg så är du också välkommen. Jag kommer liksom berätta för dig i alla de här själva, kan man säga, publikationer, lite mer om mig själv och mina tavlor. Så välkommen, ha det gott, hej då!